Jag definierar bra content marketing när ett varumärke skapar värdefullt content för en relevant målgrupp i syfte att bygga ett förtroende hos dem. Ett jättebra exempel på det är till exempel Patagonia som har skapat en contentserie på sin hemsida som heter Worn to Wear, där de helt enkelt hjälper kunder att reparera deras kläder. Så de visar hur de gör, och det är ju jätteviktigt för kunder att lära sig det med tanke på att deras kläder är ganska dyra. Så det är någonting som är väldigt värdefullt för dem. Det är också väldigt relevant just nu med tanke på all prat om konsumtion och hållbarhet. Så det är något som Patagonia kan stå bakom. Det är ett bra exempel. Det finns definitivt fallgropar när det kommer till content marketing. En väldigt vanlig fallgrop är att ett varumärke pratar med person A när de egentligen borde prata med person B. Som med all kommunikation så är det jätteviktigt att man faktiskt definierar vem det är man vill prata med. En annan väldigt vanlig fallgrop är att företaget pratar med olika röster på alla sina kanaler. Det är jätteförvirrande för kunder men också för potentiella kunder, och sen bygger det inte väldigt mycket förtroende heller. Så det är väldigt viktigt att ett företag har liksom en tone of voice så de pratar på samma sätt på alla sina kanaler. En tredje fallgrop skulle jag nog säga som är väldigt vanlig är att företag inte riktigt förstår eller tänker på varför deras kunder besöker deras hemsida eller varför de läser deras nyhetsbrev eller följer dem på sociala medier. Så de pushar bara ut produkter istället för att tänka på vad är det som är intressant för deras kunder att läsa mer om. Så det tror jag är väldigt viktigt att tänka på också. Min största professionella succé är nog när jag faktiskt landade mitt första stora frilansprojekt. När jag fick jobba med Nespresso och deras hållbarhetsinitiativ. Det var verkligen ett jätteroligt projekt för att jag älskar kaffe, men också jag är väldigt intresserad av hållbarhet. Och det var ett jätteintressant projekt. Och det var då jag kände att jag kan faktiskt försörja mig som frilansare, det här kommer nog fungera. Så det var verkligen jätteroligt. Som freelancer hade mitt drömprojekt nog varit att få jobba med IKEA. Jag har fått jobba med väldigt många intressanta och roliga företag, men jag tror IKEA känns som ett sånt drömprojekt. Det hade varit jätteroligt att få jobba med dem. Hjälpa dem med deras innehåll för sociala medier.